Välkomna då till del 7 av Operation Gettysburg, NATOs försvar av Georgien, som nyligen har röstat ner en väldigt rysk lag, vilket gjorde ryssarna upprörda. Men eftersom vi har bombat ryssarna i 6 uppdrag nu, så tror jag att ryssarna har andra saker att vara sura över. Uppdrag nummer 7 är väldigt enkelt. Vi ska förneka lite tillgångar. Och vi har också börjat lästa lite på Turkiet. Här har vi en stor konvoj på väg med förstärkningar. Och det verkar som att ryssarna har fått veta att den är på väg, undra av vilka. Förutom att försätta sina Tu-160-plan i beredskap har de dessutom förflyttat 9 robotbåtar till Sochi hamn. Vi vet att det finns få andra sätt som ryssarna kan ha fått informationen på, men i slutändan blir resultatet detsamma, bara med lite fler sprängda ryssar. Konvojen kommer avgå från Bulgarien om en timme, så vi har dåligt med tid. Enskilda briefings följer. Vårt anfall mot Sukhumi stad lyckades och både Rysslands starke man i Abkhazien samt deras sambandsman med den ryska militären slogs ut. Så bra jobbat, Enfield. Med hjälp av underhandling har vi till stor del lyckats förhindra en mobilisering utom i 2 fall. Det första är den ryska flygbasen i Gudara, som har för mycket rysk personal för att kapitulera, och det andra är Sukhumi. Vi har trupper på väg för att inta Sukhumi och öppna fältet för eget bruk. Ert uppgift är att slå ut den abkhasiska bataljon som just nu grupperat sig kring fältet. De har stridsfordon och automatkanoner i nedgrävda värn, så var försiktiga. Under inga omständigheter får ni beskjuta själva flygplatsen. Egna enheter i form av M1 Abrams är på väg och de borde nå området om ungefär en timme, en och en halv timme. Undvik att skjuta på dem. Vart Sukhumi ligger, det är relativt enkelt att hitta flyg längs med kusten tills ni ser det första flygfältet helt enkelt. Springfield kommer att leda insatsen mot Sochi flygplats, där fiendens flygplan av typ Blackjack är baserade. Springfield 1 kommer att anfalla luftvärnsställningarna med bombkapsel 90 efter att Uzi Flight slagit ut deras radar. Luftvärnsställningarna finns på brytpunkt 3 och 5. Sekundärt mål är brytpunkt 4, som är ett fientligt batteri med ballistiska robotar. Springfields 2s uppgift är att slå ut så många flygplanen på plattan som möjligt efter att Springfield 1 har slagit ut luftvärnet. Här föreslår jag då att Viggenplanen väljer varsin brytpunkt för bombkapslarna helt enkelt. Vi ska flyga lite längre. Vi kommer att flyga så att vi undviker Gudara. Brytpunkt 1 ligger precis som alltid vid ön Vipoti, som är Bullseye. Och vi kommer också ha en initiation point ungefär mellan Sochi och Gudara. Chevys uppdrag är att slå till mot fiendens fartyg i Sochi hamn. Då vi inte har någon exakt läge för fartygen måste ni identifiera målet med laserkapsel och använda laserstyrdbeväpning för att undvika att träffa något av de civila fartygen i området. Vi har siktat åtminstone 2 stycken SA-19 Tunguska i området och anfall måste därför ske från hög höjd. Flygplan på Sochi flygbas eller robotbatterier nära basen är er sekundära måltavla ifall ni skulle slå ut alla fartygen i all hast. Chevys uppdragskarta. Sochi stad ligger bortom Sochi Adler. Jag skulle rekommendera att ni kanske inte flyger allt för nära Sochi Adler för tills dess att luftvärnet har blivit nedkämpat. Springfield startar först, sedan Chevy, sedan Enfield. Radiokanaler. Och Cobuletti trafikinstruktion är som vanligt landa och starta bana 07. För FARP Alpha, som ligger bra till ifall man vill ladda om, så bana 80 är öppen. Samma sak med FARP Bravo, bana 21, bana 34. Sanaki flygplats är också öppen för trafik. Men där finns inga specifika instruktioner. Men börja helt enkelt eventuella anrop med prefixet Sanaki Traffic. Cobuletti Traffic,
District 2, One Pax här till Stadsbanan. Springfield 2, tack för till banan. Kör vi 2-1 här bak. Spark F18. Vi drar iväg helt enkelt. Vi kör bara kolonn som vanligt. Max släckt efter att vi är på väg mot brytningen. Och Springfield 2, om ni inte hittat Sochi och ert navigeringssystem viker er, så är det bara att följa kusten. Jag tror Patriot-batteriet precis vaknade. Shooter Max släckt på väg mot brytpunkten. Level 1, Ranger 6, 250. 5-5, 1-1. Kvittat. Tror du på Max Lekt? Ja, våra Patriots har absolut vaknat. Fan vet vad det är som är andra änden, men... Fem mil till brytpunkt. Och som sagt, vid brytpunkt 2 så väljer ni ut era individuella målpunkter, så tar vi det därifrån. Oj, ja, vad gör du? Jag håller på att skrämma livet ur mig. Uttråkad. Ja, alltså vi flyger tillräckligt högt för att det inte ska vara allt farligt. Men det betyder inte att man kan leka Allan hur som helst. Just idag skulle jag verkligen inte leka Allan. Kan jag bara säga. Så här, gör bara sådär om du vet att du inte kommer kollidera med någon. Problemet med att veta att man inte kommer kollidera med någon, det är att den gång man gör det, det är den gången man kolliderar med någon. Okej, Springfield 1. Byt mål, byt punkt och förbered för individuella anfall med bombkapsel. Vi vet inte vad UCIs anfall har gett för effekt, så var försiktiga. Håll er lågt och försök hålla bergen mellan er och Sochi tills det är dags för upptagning och fällning. Om möjligt, det vill säga. Jag är inte säker på att det är möjligt.
Alla fighter, det håller på att lyfta, eller taxa L39 på sekund just nu. Vi har börjat få flyg. Jag har uppfattat en field, spring till det. Vi kan flyga den vägen tillbaka och engagera. Jag skulle gissa på att det är ungefär en halv minut till som når banänden och sen lyfter de antagligen. GTS. Springfield 1 påbörjar anfall mot Sochis luftvärn nu. Det finns, verkar finnas en liten kulle precis rakt fram som är mellan oss och flygbasen. Den kan vi nog använda till vår fördel. Beroende på om den är på rätt sida av basen då. Jag inser att jag tror att den är på fel sida av basen, men ja. Shooter-upptagning. Nej då, kullen var på rätt sida. Moses fältlast. Shooter-fältlast på väg ut. Springfield 2 går in. Jag fattar Springfield 2. Håll utkik på luftvärnet först och främst. Men vi borde förhoppningsvis rensa huset där. We would shoot på den här frekvensen, hörs jag? Ja, du hörs. Jag vet dock inte vilken frekvens du anropar mig på. Springfield 2-2, tänk sig igenom. Det är svårt att backa. Sådär nu, hörs jag nu? Du hörs. Okej, jag var i bergen där, men jag fick två bombplan i alla fall. Bra.